Och nu är det dagens andra punkt som har blivit lite av en tradition här på grammatikeventet. Nämligen den undersökningen som Business Intelligence-gruppen tar fram i taskforcen. För de som inte vet finns det 13 olika taskforce-grupper i ÖB och över 200 olika medlemmar som engagerar sig i det här för att driva branschen framåt. Jag vill därför ge en extra stor applåd för våra nästa talare. Välkomna upp på scen, Sara, Dajan och Olle Bråne. En stor applåd! Kära publik, vi ska få upp våran presentation här alldeles strax, sa tekniken bakom scenen. Vi är ju en del av IABs Task Force Programmatic, närmare då bestämt Business Intelligence-teamet. Och vi är här idag för att presentera den undersökningen som vi skickade ut till er, till branschen, nu i september månad. En webbenkät. Och som sades här precis, som jag sa, vi är en stor grupp, IAB Task Force Programmatic, 25 personer. Där vi driver frågan kring programmatisk handel i Sverige, utmanar, inspirerar för att se vad är det som händer framåt kring dessa fantastiska möjligheter. Och vad händer i vårt lilla team? Jo, som det står här, vi ska förse marknaden med information, insikter kring den programmatiska handeln och verkligen återigen då utmana läget. Vi tar regelbundet tempen på marknaden och det vi ska presentera här idag är just en sån sak. Vi skickar ut information i form av nyhetsbrev, vi gör små breakout sessions och idag står vi här och ska presentera den här fantastiska undersökningen som ni förhoppningsvis varit med och svarat på, Sara. Ja, och den här undersökningen har vi gjort under flera års tid och för i år så kan vi se att vi har hela 91 svarande. Och till höger här ser ni fördelningen på de som har svarat för i år. Det som är lite speciellt för i år är att vi faktiskt har fler publicister som har svarat. Rent historiskt brukar det vara fler köpare som svarar. Det man ska ha med sig här är att det här är en temperaturmätning där vi ställer frågor till hela branschen och vi viktar inte svaren på något sätt. Så det är ingen statistiskt säkerställd rapport utan en större aktör väger lika mycket som en mindre aktör. Och vi tycker ju såklart att den här undersökningen är viktig för att vi får en tydligare bild över hur den programmatiska handeln ser ut i Sverige. Härligt! Och en stor del av den här undersökningen handlar om hur man faktiskt handlar programmatiskt. Så här ser vi att på formatnivå då, de formaten som vi är mer vana att handla med, alltså display, video och mobilt, har kommit till en nivå där vi börjar se en mognad. Jämfört med föregående år så hade vi en hel del ljusgula siffror, vilket tyder på att det handlas väldigt mycket programmatiskt med de här formaten. Men i år så ser vi att det är ännu mer ljusa färger. Så vi kan verkligen säga att vi har kommit till någon form av mognad här i Sverige när det kommer till just de här tre formaten. Och sen så har vi lite nya format som har lite spännande insikter på. Olle, vad ser vi där? Ja, vad ser vi där, Sara? Let me break it down to you very slow, som Yngve Malmsten sa i en gitarrvideo för länge sedan. Mogna format här borta till vänster. Display, video, mobil som du sa. Väldigt gult. Ju gulare det är, desto högre andel handlar man de här formaten programmatiskt. Och ser man där till höger här då, native, eller content display som det också heter, audio, connected TV och även digital utomhus, så ser vi att det har hänt otroligt mycket grejer. Och i år så är det faktiskt två format som sticker ut. Vi har ljud som faktiskt förra året endast 19% handlades programmatiskt, men i år då så hela 39% som de svarade säger att vi handlar audio faktiskt programmatiskt på det här höga sättet. Connected TV är en annan format som också sticker ut i år där nästan hälften nu säger att jo, vi faktiskt handlar Connected TV på ett automatiserat sätt. Superspännande. Och vad som är ännu mer spännande är då på frågan avser ni att öka, minska eller behålla andelen programmatiskt?
Då är det samma format som sticker ut i år då. Och då ska jag också säga att på den här frågan så har alla svarat, eller kring alla format, att jo, men vi kommer öka mellan 50-75% på alla format. Så bara för att de här formaten längst till vänster är mogna så betyder det inte att man ska sluta investera. Automatiseringen i samhället i stort gör att man satsar och investerar ännu mer i programmatik framöver. Och vad sticker ut? Jo, 84% säger att man vill öka programmatik inom Connected TV. Och hela 86% säger då att jo, men inom audio kommer vi verkligen avancera inför nästa år. Och det känns ju kul om man jobbar på Bauer Media som jag gör. Summa summarum här nu då. Display, video, mobil, mogna format inom programmatik, avancerar och mycket spännande grejer som händer då kring även de nya formaten, Sara. En annan stående fråga som vi brukar ha med i den här undersökningen är att vi vill ta reda på hur själva köpsättet eller handeln ser ut för det programmatiska. Och jämfört med föregående år så är det inte superstor skillnad på hur handeln ser ut. Men vi ser att PMP:n, alltså deals, och även PG, programmatic guarantees, har ökat något från föregående år. Det är också de två sätten som föredras mest av just köparna. OpenRTB har gjort en liten minskning från föregående år och Automated Guaranteed är fortsatt det minst populära sättet att handla programmatiskt på. Vi ska kika lite på vad den andra delen i den här undersökningen säger, där vi ställer frågor om världsläget för att se ifall det finns någon koppling med hur vi planerar media. Yes, och där var ju då frågan, har medieinvesteringarna påverkats av de makroekonomiska faktorerna? Och det är tredje året du och jag står här, Sara, tillsammans. Och förra året och förra året så var det ju jättestökigt läge. Och medieinvesteringarna, säger ni nu då, upplevs ha minskat. Men ljus i horisonten syns. Och vad menar vi med det då? Jo, ursäkta, jag ser så dåligt här. Jag behöver glasögon. 47% av köparna säger i år att ja, medieinvesteringarna har minskat. Förra året 66%. Så att det är ett ljus i tunneln vi ser här. 39% av säljarna i år upplever att investeringarna har minskat. 76, alltså så svart och mörkt förra året. Det känns som det har lyfts lite. Och ja, IRM säger ju att investeringarna har gått ner. Men ljus i tunneln ser vi, du och jag, Sara. Har din framförhållning för digitala medieköp förändrats? Var nästa fråga. Och här är det faktiskt så att både köpare och säljare är mer kortsiktiga. Tidigare pratade man, som ni vet, om halvår och årsplanering. Och nu är vi, precis som förra året, väldigt inne på månadliga och kvartalsplaneringar framåt helt enkelt. Och sen så hade vi lite frisvar också som ni har skrivit i där. Ja, så varje del i undersökningen brukar vi alltid öppna för kommentarer från er för att ta reda lite på vad är det ni faktiskt tycker. Så i fritextsvaren så kunde vi se när det kommer till just framförhållning att det flyttas en del budgetar. Mycket går till performanceaktiveringar och en del budget flyttas till andra kanaler, till exempel sociala medier. Men något annat vi också kunde se i fritextsvaren var just en koppling mellan hållbarhet och utmaningar. Man tycker att det är viktigt med att mäta påverkan som media har på miljön, men man tycker att det är lite svårt att definiera det och också följa upp och mäta det. Men vi har ju en panel lite senare i eftermiddag som kommer prata om just sustainability, så förhoppningsvis får vi lite mer klarhet i det senare. Härligt. Ska vi sammanfatta läget? Ja, så om vi kikar på de formaten som vi är vana att jobba med och handla programmatiskt, alltså display, video och mobil, så ser vi att de fortsatt liksom mognar och att de nya formaten då avancerar. Och ser vi då att det finns ett otroligt hunger. Mer och mer format handlas programmatiskt och köpsidan speciellt märkte vi när vi analyserade undersökningen. De är extra heta på programmatiska köp framåt. PMP, alltså deals, är fortsatt det sättet som handlas programmatiskt mest och även är det som föredras av köparna. Och den sista, fortsatt snäv horisont framåt. Som jag nämnde, halvårsvis, årsvisa planeringar är ett minneblott. Här pratar vi månader och kvartal framåt helt enkelt.
Så med de orden säger jag och Sara stort tack för att ni lyssnade. Och inför nästa år får ni jättegärna fortsätta och fylla i den här webbenkäten så himla bra som ni hittills har gjort. Stort tack! Tack. Tack hörni. Innan ni lämnar scenen så tänkte jag bara ställa en snabb fråga. Om ni får välja ut en enda sak att ta med sig från den här undersökningen, vad skulle det vara? Börja med dig Sara. Jag skulle säga just hållbarhet och miljöpåverkan. Det är ett hett ämne. Det syns väldigt tydligt i just fritextsvaren och jag tror att man behöver ha koll på det. Bra. Ola? Ja, men kombinationen nya gamla format. Jättekul att se att här uppe till höger att de nya formaten börjar avancera. Och inte bara att jag pratar ur egen bok utan att vi börjar komma till en större utveckling. Och vi har börjat komma längre kring den programmatiska handeln vilket är väldigt, väldigt roligt. Så det tar jag verkligen med mig bland de svaren som vi har analyserat nu under veckorna här. Toppen! Tack för svaren! En stor applåd! Tack.